Men öppet så det sprang snart till. Jag har helt mycket i folkrejsen i meningen så här och spekulera. Tack så mycket. Jenny Eriksson sticker upp i alternativet. Men det är Lina Ingvarsson som rycker ifrån. Och en liten lucka på 24. Vänta till sista varvet. Ja, lucka till vänster.